Tjenare allihopa, jag heter Rasmus, jag är precis ny på på Youtube här menar jag. Jag tänkte berätta vad min kanal kommer handla om. Den kommer handla om bland annat hajar, rymden och sådana saker. Hajar och rymden alltså. Det skulle vara jättekul för att ni kunde likea och prenumerera. Ni måste inte, men det hade varit tacksamt. Hej då!